Jag har ju nyligen varit val och vi har också jobbat en hel del med procent nu under hösten. Så nu tänkte jag att vi ska dra nytta av det vi har lärt oss om procent för att försöka förstå oss på det här valresultatet. Det ni ser nu på skärmen är resultatet till Tyresös kommunfullmäktige, alltså de som bestämmer i Tyresö kommun. Och vi ska titta lite närmare på två stycken partier som vi ska räkna på i läxan. Och de partierna vi ska titta lite närmare på är till att börja med Vänsterpartiet som fick 5,3% av rösterna i Tyresö. Vi ska också titta på Liberalerna som fick 9,9%. Det vi också ska räkna på sen är antalet röster, alltså antalet personer som röstade i Tyresös kommunalval. Och det var 30 960 personer. Man kan ju räkna ganska exakt på de här resultaten, men ofta så vill man ju kanske veta på ett ungefär. När man ska fördela mandat och sådär, då måste man veta exakt. Men ibland räcker det med att man räknar på ett ungefär för att förstå hur folk har röstat. Och då, om man vill räkna på ett ungefär, så skulle man ju kunna runda av och säga att Vänsterpartiet fick ungefär 5% av rösterna. Och Liberalerna, där får vi avrunda uppåt till närmsta heltal, så det blir 10% ungefär. Antal röster var ju 30 960 och vill vi avrunda det lite skulle man lite grovt kunna avrunda det till ungefär 30 000. Det här kan ni använda er av när ni nu ska lösa uppgifterna i läxan. Så gå in på filmkollen och försök lösa uppgifterna så kommer vi att som vanligt diskutera svaren på uppgifterna och lösningarna till dem på lektionen.